Varje kväll, det kan jag lova, ett tvång jag får och allt är fel. För att få ro och kunna sova, jag måste spela fairy tale. Och jag glider på min fiol som jag fått av far. Mina armar har domnat bort, finns inga strängar kvar. Inte riktigt hela vägen för mig. Men jag förstår ingenting. Jag är supersnygg och den sitter ganska bra. Det här är sexigt. Det gör ont. Det smärtar mig. Crap. Jag får panik. BCO, mina damer och herrar! Marco stod och skrek här vid sidan, bara, snyggare än originalet! Nej, men tack så mycket, vad kul! Hur känns det? Okay. Det gör ont, ja. Det här schalott, den här klänningen. Det räcker. Ja, över till juryn. Ja. Nej, det gör du, Johan. Okay. Jag kan ju säga att efter ert förra briljanta nummer så var mina förväntningar på er skyhöga. För dragshow måste ju liksom vara vass och det måste vara extravagant och det måste vara elak. Men tyvärr, idag blir det för mycket studentikos buskis för mig alltså. Jag saknar också den röda tråden. Jag kan komma med tips. Det hade varit bättre om låter Charlotte Perrelli möta Malena Ernman i liksom en divernas kamp eller något. Jag förstår inte riktigt sammanhanget med att det slager. Tyvärr funkar det inte för mig. Nej, alltså... Jag är ju van vid att bli imiterad och jag kan ta ganska mycket. Jag känner någonstans att jag kände mig inte riktigt förlöjligad idag. Jag kunde inte riktigt skratta åt mina låter och det är faktiskt hela poängen, tycker jag. Så att, alltså, det blev som en sämre kopia av mig själv och det ska det inte vara. Det ska vara tvärtom nästan, att man känner att här är någon som är bättre än originalt. Även om nu du tyckte så, Marco. Eller hur? Nej, nästa gång ni ska sätta dit någon, då måste ni göra det ordentligt. För då blir det roligt. Tyvärr. Ja, ni sa att ni börjar på någon personalfest. Och ni har tyvärr slutat där också nu. Det här var inte så skojigt. Det var inte sammansatt alltså, helt enkelt. Ni måste göra ett nummer, inte två nummer. Och då blir inget nummer bra faktiskt. Tyvärr. Sen vet jag inte vad han såg där finnen där förut på dig. Men det kan jag säga att originalet är bäst. Åh, tack. Det tog några år. Tycker ni att det är bra drag i den här dragshowgruppen? Då ringer ni 099 402 08 eller smsa BCO till 72 400. Vi kan alltid trösta er med att det är ju faktiskt tittarna där hemma som besitter den största delen av makten. En stor och varm applåd för BCO!